Svenska kyrkan med miljön att göra? Dag, vad skulle du säga? Ja, jag skulle säga att det är en fullständig självklarhet att kyrkan har med miljöarbete att göra. Och det är vårt skapelseuppdrag. Mm. Alltså att vi från början i vår bibel läser om hur Gud ger oss ett ansvar för skapelsen. Sen hur vi har skött det där, det måste vi nu sätta under lupp och titta närmare på. För det är inte alltid så att vi gör det där så bra. Mm. Hur tänker du då att vi inte gör det bra? Ja, vi har till exempel, tror jag, just tagit härskarrollen lite på för stort allvar. Mm. Alltså vi ser oss inte som en medvarelse utan vi ser oss som en härskarvarelse. Mm. Och då ödelägger vi väldigt mycket i vår strävan att då uppleva och få leva som härskare istället för att vara mer behärskade. Mm. Mm. Vad skulle du säga, Hans, att vi som Svenska kyrkan kan göra med miljön? Nej, men det är precis det Dag säger. Det finns ett perspektiv till som ligger i det här att härska, och det är att vi har tagit på oss eller tagit en bild av att himmel och jord inte liksom är integrerat med varann, eller att det andliga och det liksom vanliga jordiska inte ska mötas någonstans. Och den där bilden av att, och så tror vi att det är kristen tro, men det är egentligen något helt annat. Kristen tro håller alltid ihop det jordiska och det himmelska. Och det är därför som det är så angeläget när vi talar om att Jesus har försonat världen, och så handlar det inte bara om varje enskild människa, utan hela skapelsen är på något sätt indragen i Guds kärlek och i Guds tanke. Mm. Och det där tycker jag är viktigt att göra upp med, de här gamla bilderna där vi bygger stängsel och tror att kyrkan ska leva i någon slags andligt reservat och inte bry sig om vår värld. Nej. Jo, jag tror att det är oerhört viktigt att vi håller samman det andliga och spirituella och det materiella. Jo. Det är gott förvaltarskap. Mm. Och där handlar det om just förvaltarskap. Att ta ansvar för vår skapelse. Och det är hållbar utveckling i sin helhet. Det handlar om hela skapelsen. Det handlar inte bara om, så att säga, miljö, klimat som en teknisk historia. Utan det handlar om en livshistoria. Ni har just kommit ut med biskoparna ett biskopsbrev om just klimatet. Mm. Hur tänkte ni när ni skrev det? Ja, så det finns några olika motiv. Ett motiv, det är ju det här som vi har berört, nämligen att vi är ju som kristna människor en del av hela vår värld och hela vår skapelse. Och är precis som alla andra kallade att ta ansvar för våra liv och för vår värld. Och så tror vi att vi som kristna och kyrka har perspektiv att föra in som kanske inte andra för in. Så att jag tycker någonstans att om vi tror att det finns en Gud som har skapat tillvaron, så är det utifrån den utgångspunkten vi också kan lyfta ansvar men också möjligheter. Och det är väl lite så jag tänker att biskopsbrevet försöker att hantera klimatfrågan. För det är väldigt lätt att få dåligt samvete när man pratar klimat. Mm. För vi känner ju alla av våra begränsningar och hur inkonsekventa vi är i vårt eget handlande. Jag känner det själv. Mm. Men just därför så tycker jag att det är viktigt att lyfta fram någonting hoppfullt. Det finns liksom möjligheter. Vi kan som människor förändra och förändras. Och det finns också i det här klimatbrevet någon typ av perspektiv som heter förundran. Att verkligen få njuta och förundras över skapelsens skönhet och storhet. Och det ger lust till förändring. Mm. Vi vet ju att de konsumtionsmönster vi har idag i västvärlden, det går inte. Alltså rent enkel matematik, det går inte ihop. Mm. Vi är 7 miljarder människor. Om alla skulle konsumera på det sätt och producera på det sätt som vi gör här nu, då kan det bara föda 2,5 miljard människor. Mm. Om man lever som genomsnittsamerikan, 1,5 miljard. Men lever vi till exempel som genomsnittsindier, ja, då kan den här planeten klara av att försörja 15 miljarder människor. Mm. Och det här måste vi ha i åtanke. Det handlar också om rättvisa. Mm. Det handlar om människor som inte har det som vi. Mm. Min dröm kring miljö- och klimatprojekt och arbetet vidare, det är att vi ska kunna väva in de här frågorna i någon slags uppriktig
reflektion så att det blir på riktigt för oss. Mm. Att vi kan känna, ja men jag stångas med det här. När jag går och handlar, ska jag köpa det här närproducerade? Ska jag köpa det billiga köttfärsen? Ibland köper jag den billiga köttfärsen. Men jag ska inte behöva gå och ha dåligt samvete för det. Utan mer att lära känna, vad är det för mekanismer då som gör att jag skulle mer frimodigt kunna handla i en annan riktning. Va? Sen får det börja någonstans. Och jag tror det ska börja ungefär i sådana här samtal som vi har just nu här ute på stranden. Att vi ganska uppriktigt får komma både med frustrationen, lusten, längtan. Och det som vi som kyrka har, tycker jag, som är jätteviktigt att lyfta ibland, det är att vi har nådens sammanhang, förlåtelsen. Så vi får misslyckas, vi får börja om. Det gäller både klimatfrågor och allt annat i livet. Så vi behöver liksom inte bygga på någon slags präktighet, att nu ska vi minsann vara främst i ledet, utan vi börjar där vi är.